Jag heter Johan Jönsson och jobbar på ett konsultföretag som heter Afri. I projektet VA utbyggnad Ås projekterar vi vatten och avlopp åt Krokoms kommun. Vi ritar ledningsnät som gör att du som bor i Ås kan få kommunalt vatten i dina vattenkranar och att det vatten du använt leds bort från ditt hus i avloppsledningar. Vi försöker hitta den bästa platsen att lägga ledningar på och utreder hur stora det behöver vara. Ledningarna ska ligga i marken i cirka 100 år. Då får man försöka förutse hur Ås kommer att utvecklas de närmaste 100 åren. För att bestämma var ledningen ska placeras gör en förstudie. Vi tittar på befintliga kartor och flygskanningar över området och pratar med personer på Krokoms kommun som planerar hur Krokom ska växa. Vi går även ut i området och tittar hur det ser ut i verkligheten. För att ta reda på hur det ser ut under marken där ledningen ska ligga gör vi geotekniska undersökningar. Då får vi veta var det finns berg och vad jorden består av. Så här kan det se ut när en bollbanvagn som används via tekniska undersökningar är ute och undersöker marken. Vi skickar också ut mättekniker som reder ut var byggnader är placerade, var det finns diken, vägar och annat som det är viktigt att ta hänsyn till. Vi gör också inventeringar av natur- och kulturvärden så att inget viktigt råkar förstöras när ledningen läggs ner i marken. Eftersom Ås till stor del består av privat mark kommer samråd att hållas med markägarna när det gäller ledningars placering. Så att du som markägare ges möjlighet att tycka till och påverka. När vi utrett hur området ser ut och börjar komma fram till var det passar bäst att lägga vatten och avloppsledningar börjar vi projektera. Det innebär att vi skapar ritningar som visar var och hur ledningarna ska placeras. Efter att hela ledningsnätet ritats upp är det dags att börja bygga. Afris uppdrag närmar sig då sitt slut och Krokoms kommun lämnar över handlingarna till det företag som ska bygga det var ritat. När det är klart kan invånarna få kommunalt dricksvatten i sina kranar och låta kommunen hantera avloppsvattnet. Ja.